Tjenare fan. Idag så ska vi på bilträff i Örnsköldsvik då. Och jag vet inte fan varför kameran vägrar fokusera. Så där då. Synd nog så var inte Evon färdig. Så jag kommer ta Caddien idag. Kör den här. Jag har i alla fall tvättat upp den ordentligt så att det ska se lite representabelt ut. Men BMWn är så jävla skrot. Jag drog en burn och sen så har jag bara typ korden framme överallt. Så jag kan inte ta den, måste ta Caddien. Jag har ju en ny bil som ni inte har sett än. Men den är inte så jävla frän än så jag har inte lust att ta den heller. Så vi kör den här. Så har vi Edvin här med hans nya Tiguan. Väldigt trevligt. Det verkar inte vara lika mycket folk som ska köra karavanen i alla fall som förra året. Men vi får se hur det ser ut när vi kommer dit ner. Polisen är skitarga i Övik så de ska ha civila poliser och fan hans moster och bästbuss och grejer. Så det kommer säkert åka dit skitmycket folk. Kommer säkert få böter för mina jävla skitgrejer på Caddien. Eller alltså de här typ LED-listorna på MPB-arna. Men då är de så får vi se hur det går. Jag uppdaterar väl när vi börjar rulla. What the fuck? Vad gör den här? Vad gör den? Vart har du rostlagat för? Ja, men jag har ju rostlagat julhuset. Nu är det lite ljus här, Linus. Få med signaturen också. Jag har brädjävlar. Ja, men det är 3 blyfabitar. Lite skötbana. Filma här också på fina signaturen. En liten hälsning till farbror Blå. Helvete, FTP. Namn. Vad är det för jävla blod? Här är lite bensin. Gå vidare. Här ska jag. Så här skulle jag ha haft. Ja men du jävlar. Nej men han var tråkigt för jul. Det är något för mig det där. Ser det sig själv eller? Nej, jag är legal guardian. Så det är bara... Det var en jag matchade med på timmen. Hälsa på. Hon känner platta. Kolla här, det är ganska trevligt. Ja, det är ganska trevligt. Epa. Kolla här har vi en kompis till mig. I samma färg. Trevligt. Jävlar vad hög. 740. Nej, fan är det... Den där såg ju fan ut som en flerska. Den ser jävligt hög ut. Kanske, kolla den här 740. Se fan. Den är fan höjd. Ja. Leo, om du kollar på det här, du skulle ha haft den här. Den var ju fan hög. Han börnar på backen nu för fan. Hem och höj. Hem och höj. Det var fan ganska ballt. Ja. Skönt päls. Ja.
jävla däck kan man på det. Jävlar, det är fan. Det där är ju... Nej, tjena! Ja. Det är ju fan stopp sig här. Ja. Det är igelstopp. Helvete vad jag kan köra dragstrippen med den där. Upp till 30. Han har fan rediga cyklar. Helvete! Så färgfjädring i sinne. Han kan ju sänka. Han kan ju sänka. Han kan ju bara blada upp han. Undrar om man har bränna in den däcken. Typ 3000. Jag tror han hade långskiftare eller något som var original till B20 och den är jävligt fräsch. Han har ju spaset och så jävligt. En, 2, 3 och 4 och 5. Så många damer ska jag ha med mig hem. Har gjort det för jag gör det igen. Ta med en chatte, det ska följa mig sen. Slicker på klubben, det regner dumpa, regner spänn. Kongen av puben, alla jomfruer blir med mig hem. Knulla horor och let balans. Hon sa hej, dricka lite med mig. Ey, jag vill ligga lite med dig. Ey, får se dig kicka lite för mig. Får se dig skaka på röven. Får se dig skaka på röven. Kan man ta en picture? Ja, fan. Så där. Ska vi se. Så man får någon fokus. Just nu så är jag inte i Övik mer. Filmar ingen outro för den här videon. Jag är på hotell i Vilhelmina och redigerar slutet på den här vloggen. Eller jag försöker redigera här nu för jag är borta och jobbar. Och har datorn med mig och jag tänkte göra det bästa av kvällen. Jag har haft möte hela dagen. Jag har haft väldigt mycket jobb den här veckan faktiskt. Och det kommer nog fortsätta vara så. Jag försöker ha råd med alla jävla bilar. Jag försöker inte prata så högt heller för de här väggarna är inte jättetjocka. Och man brukar höra vad folk säger så jag vill inte störa någon för det är ganska sent. Men i alla fall, jag skulle vilja tacka alla så mycket för att ni har kollat på den här videon. Träffen i år var bra. Det var lite för mycket epa och fylla för min skull. Och med epa så menar jag bara trashbilar och lite för mycket fylla för min skull. Men det var i alla fall ganska trevlig träff och roligt att träffa alla er där. Och ja, men så har jag inte riktigt att säga. Det var trevlig träff, synd att vi inte kunde ta Evon dit. Men jag har bra nyheter i alla fall. Karossen och dörrarna och allting är lackat nu. Så nu när jag får hem härifrån ska jag försöka få hem det till garaget. Så ska vi sätta ihop den. Så förvänta er en vlogg på en nylackerad Evo 3 inom kort. Så kommer bli smutt. Men som sagt igen, schysst träff, roliga bilar, lite mycket fylla och skit för min skull. Men nonetheless, jävligt trevligt att träffa alla er där. Jävligt schysst. Och jag hoppas att ni tyckte om videon. Den här var ju ganska kort och liten. Jag har så jävla mycket videos att filma in men jag har inte tid. Jag ska försöka göra mig tid nästa vecka till att spela in allt för jag har verkligen haft jättemycket att göra nu på senaste. Men jag kan säga så här att Evon är lackad. Jag har typ 2 andra videos att göra och jag har köpt en annan ny bil också. Så ni har mycket att förvänta er. Vill ni kika på det? Tyckte ni om videon? Tryck på tummen upp. Tyckte ni det här var skit? Tryck på tummen ner. Har ni något kul att skriva? Skriv det här nere. Vill ni köpa lite stickers och grejer av mig? Kanske någon sån här schysst kepa? Så kan ni gå in ner på min hemsida heilejonsson.se nere i beskrivningen. Handla lite sånt. Annars var det här egentligen allt för mig. Och bara hastigt litet outro här så att jag kan redigera klart den här videon i sängen. Men vad fan, vi får ta och höras i alla fall. Ni får ha det så jävla bra och så syns vi igen i nästa video. För jag har jävligt mycket coola grejer packat som ni kommer få se snart här på kanalen. Och jävligt taggad på att bara få lägga upp lite mer. Så vi ses igen i nästa snart. Ni får ha det så bra tills vidare. Hej då. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to
offer you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold. You might need a